Tack ordförande. Ja, Gilbert Tribo, då hoppas jag ju att den här lösningen som du nu förespråkar, att den kommer att ge någon form av resultat. I min värld så tycker jag nog att det är en viss skillnad mellan en så pass komplicerad operation som en gråstarrsoperation ändå är kontra utprovning av en hörapparat. Men oavsett vilket så hoppas jag ju på ett gott resultat. Det är väl det som ändå är det viktigaste. Och Anders Åkesson, alltså vi är inte främmande för några som helst alternativ som kan komma till rätta med det problem som finns. Och vi är villiga att ta till oss och se över alla möjliga förekommande alternativ för att avhjälpa problemet och förkorta köerna. Tack.